Så, välkomna till Skå Edeby där vi just nu startar ifrån för att se hur det nordiska paketet har uppgraderat Stockholm. Jag är mycket nyfiken på att se hur, var, när och motsvarande man har fixat till alla de problem som Stockholm hade i den första utgåvan. Och för er som inte kommer ihåg det så finns det en video på hur det brukade se ut på min YouTube som blev rätt poppis. Och man kan väl egentligen sammanfatta med att ingenting såg ut som det skulle. Och jag får väl egentligen ifrågasätta varför vägarna fortfarande här är väldigt gröna. Men då vi fortfarande befinner oss i Stockholms utkanter så får vi väl ändå på något vis tycka att det är okej. Så på den där busshållsplatsen där nere har jag stått och väntat flertalet gånger på att byta till någon av de blåa bussarna in till Brommaplan. Så det är i alla fall en fördel att veta att man är på rätt väg. För vårt första stopp kommer ju då givetvis bli Drottningholms slott för att se om där har skett några avsevärda förbättringar i jämförelse med hur det har sett ut tidigare. Det är dock en diger liten flygning dit. Vi kommer behöva passera över större delen av Ekerö först. Så det här kommer vara en flygning som tar sitt lilla rundiga tid. Men förhoppningsvis inte allt för länge. Jag tror att det är Ekerö centrum och Tappström vi har där framme. Så jag får väl egentligen säga att jag känner igen allting från kartorna betydligt mycket bättre. Och det är inte negativt på något sätt och vis. Så det är definitivt Ekerö centrum som vi har här framför oss. Och det ser ju någorlunda okej ut. Tänker inte riktigt klaga över den saken. Vi kan till och med ta en liten lågsniff där. Och se om vi kan få en... Oj, nu börjar vi gå in lite på overspeed. Så då ska vi givetvis se till att vi inte drar på det. Så här har vi alltså Ekerö centrum. Och... fruktansvärt mycket grönt. Skolan där nere och kommunhuset. Ja, det ser ju ut som det gör. Men i övrigt skulle jag nästan säga att det här är en okej avbildning, får man väl säga. Den är inte perfekt, men den är bättre. Och för att komma till Drottningholm, jag ser till och med Drottningholm där borta. Hela området är så pass utmärkande eftersom det uppenbarligen har jag vet inte riktigt om det har handritats eller om det har på annat sätt gjorts bättre, men vi kan nog utgå från att det har handritats. Det var mycket av det andra som jag ser runt omkring mig här känns inte riktigt som det har fått samma förbättring. Men vi kan väl ta en liten lägre tur ner över slottet, hälsa på kungen och ge Säpo lite skrämselhicka över att det helt plötsligt flyger ett plan så pass lågt över Drottningholm. Jag måste säga dock att just alla de här små röda husen som finns utspridda lite överallt, de känns väldigt on brand. Det känns väldigt mycket som att det sådana finns det en hel del av på Ekerö. Och alltså Drottningholms slott kan vi ju inte klaga på hur de har gestaltat. Utan här har de definitivt gjort sin hemläxa. Och där blir jag av med flyglicensen så fort som kungen och Säpo får reda på vem som satt i planet. Över Kärsön då mot Nockebybron. Nockebybron ser ju lite bättre ut, men fortfarande relativt tråkig. Jag tror också inte det finns någon dubbeltonig kyrka där uppe vid Nockeby, utan där har AIN
återigen inte riktigt gjort sitt jobb. Villorna ser betydligt bättre ut. Lägenhetshusen ser också bättre ut, men hela intrycket förstörs rätt mycket av att vägarna fortfarande ser ut som de är täckta av gräs. Alltså, herregud, jag vet att vi har Greta Thunberg, men ni behöver inte Brommaplan har fått en domkyrka också helt plötsligt. Och tunnelbanan är helt igenväxt. Tunnelbanan existerar inte längre. Okej, så Greta Thunberg har alltså fått igenom att vi kör på gräs och kollektivtrafiken är igenväxt. Bra jobbat där, Microsoft. Jag vet inte vilka kartor ni har använt, men någonstans så får jag väl ändå hoppas på att ni kan få med kollektivtrafiken och att våra vägar inte är fullständigt gröna. Varför är våra vägar gröna för? Jag vet att det finns gräs och allting sånt mellan... Nevermind, jag ska inte haka upp mig på det. Bromma flygplats ser helt okej ut. Verkar inte riktigt som de har fått med den nybyggda stationen med tvärbanan. Det är dessvärre väldigt, väldigt uppenbart när man tittar på ett område som är handritat och när man tittar på ett område som bara har förbättrats med AI och vanliga byggnader. Men jag kanske inte ska vara allt för aggressiv med tanke på att vi fortfarande befinner oss här i utkanterna. Så jag försöker just nu se om jag kan hitta Friends Arena, men jag tror att vi snarare kommer in över Sundbyberg här borde det vara. Så jag tror att vi istället ska helt enkelt bara fortsätta åt det här hållet. Se och röra oss in mot stan. Jag vet att Friends Arena tydligen ska finnas med som en byggnad, men vi flyger som sagt lite åt fel håll för att vi ska ta oss dit. Så nu flyger vi över Solna strand, eller huvudstad som det heter om man inte är ett bolag som köpt någonting i Solna strand. Där nere har vi Willys och Dechaton. Och återigen så verkar det som att grönskan helt tagit över parkeringsplatsen. Så det var väl inte riktigt förvånande. Tvärbanan verkar också mest bara vara en massa grönt. Man kan ju se spårvallen, men AI verkar inte ha gjort någon ansträngning att fylla i något av sträcken. Och bron över Johannesfred ligger fortfarande under vatten. Så, vi har alltså vatten som har höjts något enormt, och vi har en domkyrka i Alvik. Hur många domkyrkor har de placerat ut egentligen? Jag menar, det finns ingen domkyrka i Alvik. Jag är väldigt säker på att det inte finns en domkyrka i Alvik. Jag är faktiskt väldigt, väldigt säker på att det inte finns en domkyrka i Alvik. Husen kunde vara bättre, men jag får väl ändå säga att resten av husen i Alvik ser någorlunda bättre ut. Tranebergsbron, okej. Kristineberg, också väldigt okej. Det här börjar komma in på ställen där jag faktiskt inte har så mycket att protestera mot. Kullskolan här nere har tydligen utraderats från jordens yta, vilket säkerligen skulle glätt mig i lågstadiet då jag gick i just den skolan. Torsplans gymnasium, där gick gymnasiet, ser ut som har blivit ett gäng lägenheter, vilket är en mycket bättre användning av lokalerna. Lägenheterna längs med Drottningholmsvägen ser ut att ha blivit lagerlokaler. Och när vi flyger upp här längs med Fridhemsplan så hittar vi, you guessed it, en kyrka. Här har vi också skolgården, Sankt Eriksgatan och in över Kungsholmen då. Så vi ska väl flyga mer mot kusten, hade jag tänkt mig. Så kan vi ta en titt på hur stadshuset ser ut. Tidigare så var stadshuset bara en tråkig grå låda, så jag hoppas verkligen de har klarat sig bättre på den punkten. Och det får man väl säga att de har.
Området runt omkring ser fortfarande extremt tråkigt ut. Men nu har vi i alla fall ett ordentligt stadshus. Riddarholmskyrkan är fortfarande en domkyrka med två torn av någon konstig anledning. Däremot Storkyrkan klockan 12 är rakt framför oss. Är helt korrekt. Storkyrkan är helt korrekt. Och sen så har vi då Kungliga slottet med borggården där. Borggården har väl inte så där jättemycket grönt på sig, men... Åh, Gröna Lund, vad har de gjort med dig? Jag trodde nästan vi var på väg in mot Lidingö där ett tag, men just nu håller vi på cirklar över Skeppsholmen. Och just nu, det är Gröna Lund vi har framför oss. Jag skojar inte, det här är Gröna Lund. Tydligen så verkar någon ha fått som de ville, så Gröna Lund har fullständigt byggts över i den här versionen. Jag menar, vad i hela helvete, Microsoft? Ja, så jag har ingenting att säga. Gröna Lund har utan tvekan blivit värre. Så, jag tror att vi svänger upp här över Djurgården. Ta en titt över Skansen, där man uppenbarligen inte riktigt har bemödat sig heller med så mycket av det som finns där. Breda Blick har man inte gjort så mycket besvär av. Däremot så har man fått till Lillskansen väldigt bra. Lite förvånande sådär. Ser ni vad som saknas? Ser ni vad som saknas? Åh, herregud! Jag vet att det är fotoförbud på stället, men herregud! Vi har inte Kaknästornet i Microsoft Flight Simulator. Jag kommer inte ihåg om vi hade det tidigare heller, men det är bara för fånigt. Det är bara för fånigt om vi inte har Kaknästornet. Nej, vi har inte Kaknästornet. Som sagt, jag vet att det riktiga Kaknästornet sen typ 2018 har avbildningsförbud och är skyddsobjekt. Men herregud, de har inte med Kaknästornet. Hur kan man inte ha med Kaknästornet? Jag fruktar nästan resten av uppgraderingen nu. Frihamnen ser ut att ha varit fullständigt jämnat med marken. Någon i chatten skojade lite om att Miljöpartiet hade fått igenom sin drömplan här, uppenbarligen, eftersom man har sänkt kryssningsfartygen i hamnen och ett gäng bilar verkar köra i vattnet eftersom de inte längre vill betala den höga trängselskatten. Lidingöbron ser okej ut. Den ser ut ungefär på det här viset, kan vi väl säga om vi är generösa. Men lilla Lidingöbron verkar saknas helt och hållet, förutom den där lilla delen. Så ja, lilla Lidingöbron och Lidingöbanan saknas helt och hållet. Så vi svänger in över Lidingö, Foresta. Ska vi ta en titt på hur det ser ut vid mitt eget hus. Alltså jag kan fortfarande komma över det. De har inte med Kaknästornet, vilket är galenskaper. Jag fattar inte. Alltså, jag hade nästan kunnat acceptera att de hade en stor, att de hade gjort som i Gröna Lund och hade liksom någon slags skyskrapa där istället. Jag hade nästan kunnat acceptera det. Men, dear lord, det där var bara för löjligt. På tok för löjligt. Så, vi flyger in över Lidingö. Och när vi är klara med Lidingö så hade jag tänkt att vi svänger in mot Nacka, Fjäderholmarna. Eller Fjäderholmarna, Nacka och Södermalm. Så tar vi den delen sist helt enkelt. Lidingö ser väl okej ut. Återigen det här jättekonstiga med att alla vägar bara är gröna.
Kotlasjön där borta ser helt okej ut. Finns ingenting att riktigt anmärka på den punkten. Samma sak med all trafik längs med Kotlavägen där, så nu. Det finns inte så mycket att gnälla på när det kommer till Lidingö. Det liksom, jag förväntade mig inte direkt att Lidingö skulle vara någon slags prio heller. Så vi gasreglage fram och nosen neråt över Kotlasjön. Däremot så verkar är det lite oklart när de har tagit satellitbilderna över Kotlasjön. Därför att man verkar se spåren efter plogning på själva sjön. Vilket oftast sker då vintertid. För att man plogar upp för skridskoåkning. Men här har vi då Brevik. När jag flyttade till Lidingö så sa jag alltid fel. Jag kallade stället för Brevik under en väldigt lång tid. Vilket är extra roligt eftersom folk som Brevik tenderar att bo i Brevik. Och så ner mot Käppala. Och ja, jag får väl inte säga att mitt hus ser så där jättebra representerat, men alltså jag kan ju inte riktigt gnälla över det. Alltså det är okej. Det ser okej ut. Så då tar vi oss helt enkelt mot Fjärreholmarna. Lidingö kyrka verkar ha fått en liten uppgradering också. Brevikbadet ser helt okej ut. Och vi kan styra rakt fram mot Fjäderholmarna. Så kan vi ta ett litet ågpass där och sen så in mot Södermalm. Jag vet inte riktigt varför trimmen på det här planet helt inte riktigt vill. Så nu. Man fick trimma rätt rejält för att försöka få in den nivå jag vill ha för att kunna flyga lugnt och försiktigt. Så då har vi alltså Fjäderholmarna här nedanför oss. Har inte varit där på ett tag. Känns som att det kan vara dags att åka dit vid något tillfälle. Om inte annat bara för att det kan vara trevligt. Så har vi då Nacka till vänster och Djurgården till höger. Så då kan vi lika gärna flyga in mot Södermalm. Och vi kan väl ta Hammarbyslussen och ta en titt på hur det ser ut borta vid Nya Hammarbyhamnen och allt det där. Får väl säga att kustlinjen skulle kunnat göras bättre, men jag vet inte riktigt vilken satellitdata de går efter så. Jag tror i och för sig att vi behöver flyga lite till innan vi dyker upp vid Nya Hammarbyhamnen. Vi är fortfarande på Nackasidan här. Vi borde se Saltsjöbanan här någonstans, men eftersom tågtrafiken verkar inte vara representerad alls. Så jag är lite skeptisk till att vi kommer få se den. Hammarbybacken. Uppe till vänster. Jo då, här har vi. Nu är vi på väg in snart över Södermalm här. Klockan 12. Återigen, alltså det här med att vägarna. Alltså broarna är ju rätt färg. Så varför är de vanliga vägarna inte det? Det är liksom, det förtar väldigt mycket från effekten. När man ser att alla åker omkring på en massa grönt. Det är liksom, det är bara fånigt. Hammarbyhamnen ser väl okej ut. Det hade väl kunnat göras lite bättre, men
uppenbarligen så förstår jag att det kan bli lite knepigt med alla båtarna och det. Dock så är det ju inte ett sånt stup där, utan det är ju liksom en, bokstavligen ett hamnområde. Så Globen ser ut som det alltid gjort, vilket inte är så förvånande egentligen. Så vi kan väl ta en tur upp mot Globen. Men Globen var rätt bra handgjord i tidigare iterationer, så jag förväntar mig inte att Globen är annorlunda just nu. Vi tar en vända runt och sen så kan vi återvända till Bromma via Södermalm då. Så Tele 2 Arena verkar ha tillkommit också. Jag kommer inte ihåg om Tele 2 Arena fanns precis intill där innan, men Tele 2 Arena verkar definitivt vara en grej i alla fall. Så vi bryter hårt vänster och in över Södermalm. Jag skulle inte sätta några pengar på att de har förbättrat Årstabron. Det är en sak att de inte vill fixa den röra som är Skanstullbron, men Årstabron hade faktiskt varit rätt nice om de faktiskt hade fixat. Eriksdalsbadet och motsvarande område verkar också vara relativt dåligt gjorda. Strandpromenaden här verkar inte heller särskilt väl representerad, men som sagt, jag hade inte väntat med det. Det är inte så mycket att se längs med den här promenaden i alla fall. Där bort uppe har vi, åh, titta, vi har en slags UFO-cirkel uppe vid Södersjukhuset också, givetvis. Och sen så har vi då nått Årstabron som fullständigt har tappat greppet. Den ser inte alls så där. De verkar bara ha fått med nya Årstabron av någon konstig anledning. Och kullen vid Tantolunden har de också fått fel höjd på. Sen så har vi Liljeholmsbron. Och det enda ställe där det faktiskt ska finnas en kyrka med två torn på har vi äntligen lyckats hitta. För den ligger då uppe vid Höga Lid. Långholmen. Ja, det ser väl lite för bebyggt ut, men kan man väl inte klaga så där jättemycket på. Västerbron. Spannet borde vara högre, men svårt att säga om det är någonting de borde lägga energi på. Jag tycker ju det, men jag tycker å andra sidan de borde handgjort hela Stockholm. Lilla Västerbron. Okej representation. Och tillbaka in över Torlidsplan med, och DN-huset med Dagens Nyheter, Expressens och MTRs kontor verkar dessvärre inte vara representerade alls. Sen så har vi, kommer vi då in över Kristineberg igen. Kristinebergsskolan och dess två annex ligger här nere tillsammans med Kristinebergs slott. Och som, då kommer vi in över Traneberg och förbereder oss då för landning. Och när vi väl är klara med Stockholmsturen så kommer vi att gå över till Malmö, hade jag tänkt mig. Så får vi se om de faktiskt har infört Öresundsbron. Jag skulle säga i 9 fall av 10 så skulle jag, innan jag installerade den här uppgraderingen, säga att ja, de har installerat Öresundsbron. De har fixat det. De har med en av de största bedrifterna i ingenjörskap i Nordens historia. Det har de plockat med. Men sen så kommer jag ihåg, Stockholm har inte ett Kaknästorn. Och där någonstans, På den tanken, så avslutar vi då den guidade flygningen över Stockholm i Microsoft Flight Simulators uppgraderade Nordic Pack. Och så sätter vi helt enkelt ner det här planet lite fint på Bromma. Ouch! Det där tror jag kommer att klagas på lite av reparatören. Och sen så kan vi helt enkelt bara försöka hitta handbromsen.